Ja, forskningsbolaget Diamyd rasar närmare 90% på börsen efter en negativ interimsavläsning från bolagets fas 3-studie i en viss grupp av diabetes typ 1-patienter i fredags. Och vi har med oss bolagets vd Ulf Hannelius. God morgon Ulf. Ledsam dag för patienterna och er. Vad gick fel? Ja, det vet vi ju inte ännu. Det är ju största fokus just nu för oss är ju verkligen att ta reda på alltså det här interimsutfallet. Det är ju som jag skriver i vår uppdatering på Oj, ursäkta. Där framme. Lite tillbaka. Ursäkta. Nej, men som vi sa söndag kväll när vi uppdaterade pressmeddelandet, det är ju nu verkligen vi måste förstå det här utfallet, för det är ju totalt överraskande givet såklart alla tidigare studieresultat vi har sett, och vi har ju passerat en sån här så kallad fertilitetsanalys tidigare i studien också. Att vi nu misslyckades på det, och vi faktiskt det high level som vi har tittat på hittills har kunnat se bara ser man ingenting alls någonstans, så det är ju såklart otrolig besvikelse och verkligen stor liksom, överraskning. Så det viktigaste för oss är att förstå utfallet och att göra den analysen ganska systematiskt och så snabbt som möjligt. Och vilken effekt såg ni med andra ord? Ingen alls i någon som helst subgrupp då? Nej, precis. Vi har ju sett liksom summerad data. Vi har ju inte fått data, vi vill inte få data ännu för att avblindas totalt, för att då kompromissar man ju den. Ursäkta. Jag sitter i en liten... Vi hör dig i alla fall. Ja, det är huvudsakligen bra. Men då, alltså vi för tidigt avblindar oss, så då kan vi kompromissa ganska mycket för tidigt, så vi kan ändra liksom. Så vi ska inte ta något förhastade beslut just nu, men som sagt, det har vi sagt, den summerade data som vi har sett hittills på hela populationen och fördefinierade subgrupper som ju är inprogrammerade liksom i statistiken, vilka subgrupper man ska titta på. Sedan absolut ingenting alls, liksom inte, alltså det är ju det som är det mest överraskande. Vi har ju några subgrupper sedan tidigare vi har identifierat vad det verkar funka extra bra, och man ser ingenting, och det här gör väl det att det är ännu mer viktigt att verkligen förstå vad som har hänt, men att man gör det i rätt ordning. Som sagt, kolla först att analysen har gjorts på rätt sätt med rätt data, allting sånt, och givet det då kunna gå vidare och avblinda lite mera, förstå. Jag håller i den istället så här. Men så det är som sagt, just nu vet vi inte mycket mer än vad vi har skrivit i pressreleasen, men vi kommer att försöka hålla marknaden så uppdaterad som möjligt och kunna göra rätt analyser så snabbt som möjligt, men inte ta några förhastade beslut just nu. Ni nämner samtidigt att viss placeboeffekt finns. Vad menas med det? Nej, det har vi inte sagt. Det kommer någon sån fråga. Okej, det var någon release därifrån. Det är möjligtvis att Nyhetsbyrån direkt har citerat er fel från morgonkollet. Det kan hända. Det är ju, jag tror att det kanske kommer, det är viktigt att titta på sånt, till exempel. Hur har det gått för placebogruppen, så att man kan se, har det gått extra bra? För det är ju en typisk grej i kliniska studier att det blir en överraskande bra så kallad placeboeffekt. Att placebogruppen går mycket bättre än vad tidigare studier har visat, och då blir det ju svårare att visa en effekt i aktiva grupper. Men än så länge det vi har sett liksom, det är ju liksom, ser vi helt enkelt ingen antydan på effekt någonstans, vilket är ju överraskande. Kan det här ha att göra med just att det är en heterogen population, och i sånt fall hur går man vidare härifrån eftersom ni redan gjort den här studien i en viss subgrupp? Nej, precis, och det är just med, alltså typ 1 är ju en heterogen alltså sjukdom, en komplex sjukdom. Hela poängen här är ju att vi har ju lärt oss från tidigare studier och sett, baserat då på tidigare data och tidigare också prospektiva studier, att det är en genetisk subgrupp där all effekt verkar finnas. Så att vi på det sättet, genom att endast behandla den subgruppen, så minskar vi ju en stor del av den här heterogeniteten i sjukdomen genom att endast behandla en viss specifik genetisk individ med genetisk profil. Men just nu, alltså baserat på de här data, så verkar ju alla tidigare data inte stämma, eller så är det någonting som har blivit fel här som vi måste förstå då helt enkelt. Och de analyser måste vi göra på ett systematiskt sätt.
Hur lång tid kommer det ta att gå igenom datan? Olika etapper tar lite olika tid. Den första initiella, det vill säga att verkligen kolla att allting har gjorts rätt gällande dataanalysen med rätt data. Eftersom den går ganska snabbt och den bör gå snabbt också så att vi kommer verkligen till en tydlighet där. Det är den analysen som egentligen kan avgöra för att säga att kan vi lita på data eller kan vi inte lita på data. Och om det är så att allting har gått rätt till, liksom vi litar på det här utfallet, det är rätt, då är det ju nästa steg att förstå. Då kan det vara någonting i allt från designen till immunsvaret. Måste titta på alla sådana här grejer för att förstå då varför data nu ser annorlunda ut än vad vi har, eller totalt annorlunda än vad vi har sett i tidigare studier. Och vad innebär det här i praktiken? Betyder det att ni ger upp eller att ni kommer fortsätta? Ja, studien fortgår ju än så länge. Vi har inte tagit ännu ett beslut att avsluta studien till exempel. Det är viktigt igen att vi inte tar några snabba förhastade beslut som vi sen ångrar oss 1-2 veckor senare. Om vi ser till exempel att det har blivit något fel i analysen. För att direkt om vi tar beslut att sluta studien, då är ju studien slut och då avblindar man allting. Och då är det svårt att i efterhand gå till myndigheter och säga att men ska vi nu inte ändå kunna använda studien som ett underlag för en potentiellt marknadsgodkännande. Så de här kommer vi liksom, just nu fortgår det, men såklart vi har ju patientsäkerhet och allting som högsta fokus just nu och ska informera alla kliniker och myndigheter och allting. Och sen är det viktigt för oss som bolag, förutom analyser som pågår nu kring det här interimsutfallet, att parallellt, vi fortsätter med våra tillverkningsverksamhet som vi har uppe i Umeå. Och sen ska vi också såklart se att vi har liksom andra strategiska alternativ, liksom att vi snabbt också tittar på den möjligheten givet den organisation som vi sitter på idag, en extremt kompetent organisation och såklart en kassa också. Ja, exakt. Jag måste, för det är några saker som jag tänkte som du pratade om. Just det här när du säger att ni fortsatt kanske kan söka marknadsgodkännande. Hur? Alltså, förlåt att jag frågar, men hur ska man ens få fram någonting när det inte ens funkar i subgrupp? Nej, men precis, det är ju det endast i fallet att vi gör de här första analyserna. Titta, har analysen gjorts rätt med rätt data på rätt sätt? Ifall det, alltså det är ju såklart en låg sannolikhet, men det måste vi verkligen kolla först. Det har ju hänt för i studier att liksom man helt enkelt man har ett fel datasätt till exempel i analysen. Det är sånt som vi måste titta på. Och i sådana fall, om det skulle ha hänt, jag säger inte att det har hänt, men det måste vi kolla på. Då liksom gör man ju om analysen på rätt sätt för att kunna se vad är det. Och om det skulle visa sig då visa någonting annat, då vill vi kunna fortsätta studien på bästa möjliga sätt och kunna använda alla data mot myndigheter. Och det är också det som gör det viktigt att vi inte för tidigt just nu avblindar oss som bolag mot alla data, för då förstår man ju integriteten i hela studien. Alltså att vi som bolag börjar ta beslut baserat på massa data som vi ser. Det får man inte göra för tidigt. Så sagt. Ja, jag tänker ni backar ju ganska många steg i det här. Vad blir nästa steg? Nej, men nästa steg är ju, vi måste göra de här analyserna först på rätt sätt för att förstå. Innan vi förstår är det svårt att ta ett nästa steg just om vi då tänker konkret kring studien och kring utvecklingen av retrogatin, det vill säga läkemedel. Först måste vi förstå det här innan vi kan ta ett beslut om nästa steg. Parallellt fortsätter vi tillverkningen, fortsätter vi i Umeå, för det är ju ett viktigt och centralt protein för sjukdomen, och jag vet att vi har ett stort stöd från patientorganisationer och andra kring teknologin och alla våra tidigare data, men vi som bolag måste ju kunna liksom förstå det här för att veta hur vi kan ta det här vidare. Nu vill jag ju säga, du nämner att ni inte riktigt ger upp, men det ser ut som att aktieägare ger upp eftersom aktien är ner närmare 90% idag. Har du några tankar kring reaktionen på aktiemarknaden? Nej, alltså det är ju förväntat när vi kommer ut med en sån här, för det är ju helt förväntat kan jag säga. Just nu, men aktiemarknaden värderar oss till under kassan, alltså vilken praktik man kollar väl på vad vi har för kassa och troligen någon typ av beräkning av vad det kommer att kosta liksom. Men man värderar oss just nu att substansvärdet är egentligen noll just nu, hur marknaden träffar oss.
Och någonstans för ungefär en vecka sedan så kom ju Raw Capital och Perceptive in som ägare. Det är ju fantastiska ägare, men i det här fallet så vet jag inte om de kommer vara kvar som ägare. Den här emissionen som ni gjorde, och ni hade ju samtidigt en teckningsoption som skulle tillföra ytterligare kapital, men den ser ut att inte bli av, eller hur betyder det att ni Nej, måste ta in mer det- pengar? Nej, alltså nu hela syftet med den investeringen var ju att kunna. Vi hade ju en kassa på runt närmare 200 miljoner kronor och sen tog vi in ungefär 25 miljoner liksom då från här. Och syftet där är ju att det täcker upp liksom, vi kan avsluta studien, kunna gå hela vägen till alltså den fullständiga avläsningen i studien. Det här var ju en interimsavläsning. Och då är det ju framförallt för att titta, vi visste ju att det är tre olika möjliga utfall i interimsanalys, det vill säga en tummen upp statistisk signifikans, vilket skulle öppna upp då diskussioner med myndigheter om hur det potentiellt sett skulle stödja upp och accelerera det marknadsgodkännande eller överlag BLA-strategin liksom för bolaget. Sen var det mittemellan scenariot, det var inte statistisk signifikans vid interimen, men som sagt, effekten finns där, men den är inte signifikant. Och då är det bara att fortsätta studien helt normalt. Och det är vi där, och sen är det ju sista som det utfallet som nu blev, det vill säga att vi ligger under ribban för vad liksom att sannolikheten att studien baserad på de data skulle vid fullständig analys liksom vara signifikant mycket låg. Och det var det utfallet vi fick. Och de här pengarna liksom såklart är ju för att kunna se till att bolaget har en kassa att kunna driva studien till slut och fortsätta de tillverkningsaktiviteter och allting som pågår. Sån här. Men nu såklart måste vi först förstå snabbt orsaken bakom de här och samtidigt liksom ha parallella aktiviteter med att hur vi på bästa möjliga sätt nu går framåt som bolag. Stort tack Ulf Hannelius för att du tog dig tid att berätta mer om detta. Vi önskar er lycka till framåt. Och tack. Och tack till er som tittat. Fler nyheter hittar ni på e5.se. Det här var en produktion från E5. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.